när det står folk och vinkar på Mars till en sond som flyger runt Mars. Och det här är före Voyager, det är före ryssarnas Soyuz 7-8. Och den filmen heter Alternativ 3. Så ni går in och skriver på Google, Alternative 3, alternativ med E på slutet och så 3, så står det Departure of humans from Earth. Scientists left their cars at airports around the world and they have not reappeared for the last 40 years. Alltså familjer, män, kvinnor och barn försvinner. Signifikativt var att det var hundratals forskare som lämnade sina bilar på flygplats och så var de bara stött. Och Holland gick ut och sa då att för det finns en man i Amerika som styr ett program som heter SETI. Och SETI betyder Search for Extraterrestrial Intelligence. Och han heter Dr. Greer. Och den här Dr. Greer har jobbat i 30 år med att skicka radiosignaler ut i stjärnor för att se om man kan hitta intelligent liv som kommunicerar med oss. Men nu har de istället skrivit något som heter Disclosure Project. Avslöjande projektet. Och Obama fick ett år på sig i januari 2010 att visa att det finns 70 underjordiska baser på jorden och att de har varit där i många tusen år. Och om inte Obama och militären och amerikanska regeringen ska ta ut där, som då Bush och de tidigare presidenterna har vägrat de sista 20 åren, så kommer de att släppa ut på internet med servrar över hela jorden på alla 7 kontinenter samtidigt. 1 januari 2011. The Disclosure Project. Stephen Greer, SETI, skriver ni. Så ska ni få information. Då går ni på YouTube. Då ska ni se Stephen Greer tala med NASAs folk bakom ryggen, astronauter, flygpersonal från Luftfartsverket, ingenjörer från NASA, som är här som vi kallar det. Data Enhancement Graphics Analysts. Alltså dataanalysatorer som gör grafikuppförstoringen av vad vi kallar satellitfotografier. Och då får ni se sådana här bilder ifrån Mars i närbild. Och det finns 60 000 bilder sedan 70-talet, 80-talet, 50-90-talet. Ja. Du har inte startat den innan? Jo. Ja, vi bara sitter och värmer upp oss för vi har inte börjat förr. Jag tänkte att du skulle få tid att sitta ner och bli lugn. Du kan trycka på paus 5 minuter. Det har varit omfattande, så är det här föredraget en utmaning även för mig. Det har de andra 40 åren inte varit, kan jag säga. Vi klarar början med. Börjar om från början nu. Vi kör vidare med andra in. Börja nu. Du kan köra vidare. Så då säger vi välkomna och namaste allihopa till år 2000-talet, planeten Jorden och Södern. Och jag ska läsa in om programmet med er och så ska jag kommentera det. Så om ni tittar på programmet så gör jag en liten genomblick på detta. Chandra Nilo, jordens multidimensionella transformation in i femte dimensionen. Flower of Life, livets blomma och Amentis halva och profetiorna i Jordens mysterieskola. Det kan vi hantera, det är relativt okej. Okay. Vi har en webbsida som heter flowerofblad.org och det han heter Drömmar om Melkisedek. Finns det tre bra personer ni kan läsa om på nätet när det gäller Flower of Life? Den ena heter Daniel Winter och han jobbar med någonting som heter soulinvitation.com. Det här handlar om geometri, matematik. Om ni och jag åker till Egypten idag och går in i templen och vi börjar högst upp i El Giza och vi går in och ställer oss i Sfinxen, så har vi ett objekt som är minst 5,5 miljoner år gammalt. Pyramiden och Sfinxen har byggts om och det är ingången till jordens multidimensionella centrum som kallas Amentis halva och det ligger 17 mil ner under jordskorpan. Ingen människa har varit där inne de sista 300 000 åren och ingen människa kommer in där därför det är en mängd labyrinter och det är en underjordisk stad som är större än New York och London. Och hur vågar jag påstå det? Jo, jag har gått i delar av staden här sedan 1978. Och i den här staden i Göteborg så var det en dam som har suttit på de här föredragen som var med mig i Egypten 1992. Och hon är en av de få, hon var havande vid det tillfället, hon åkte ner med Thomas Delema och tre andra. Och
de gick separat för sig själva. Vi var 1800 som gick runt pyramiderna och dansade och sjöng alla vitklädda. Och vi var från hela jorden. Ni kommer ihåg att det var 1992, det stod folk. I Australien, i Nya Zeeland, i Indien, det stod vi. I Europa, här i Sverige exempelvis, var det satt folk uppe på Globen och mediterade och fullt packat. England var de i Glastonbury. Över hela Amerika stod folk och höll händerna. Det var hands holding day, det var peace day. Det var earth movement, kan man säga. Det var the unified field. Enhetsfältet, människor skulle förenas genom den morfogenetiska kopplingen. Vi talar om att den tusende apans effekt uppstår när flera stycken utför samma handling medvetet över hela planeten. Vi talar om paradigmskifte. Förr i tiden läste vi tidningar, vi åkte på biografer och såg filmer. Idag laddar vi ner tidningar, idag laddar vi ner böcker på nätet, idag laddar vi ner filmer. Idag är vi online, så idag kan vi ha en kamera i Japan, vi kan ha en i Indien, vi kan ha en i Egypten, vi kan ha en i Mexiko, vi kan ha en på Sydpolen och en på Nordpolen. Och ni kan se 7 skärmar i en Windows 97 eller Windows XP eller Windows 7. Ni kan ha 8 skärmar uppe och ni kan se kameror från hela jorden online samtidigt. Det klarar Windows. Men det är unikt för oss. Därför att vi kan vara medvetna om flera tidsdimensioner och tidszoner samtidigt på jorden. Och deras egenskap av multidimensionella portar. Därför att alla chakrar på jorden som vi kommer att titta på ikväll. Med, vi säger, Japan som de mest intressanta pyramiderna. Och det är den här killen, Wayne Herschel, med boken The Hidden Records. Som har den inlagan. Om ni går in på YouTube och tittar på hans webbsida, Wayne Herschel, ska ni se när han är i Japan och går igenom ett japanskt tempel som visar plejaderna med japanska symboler. Och de är lika bra som de som är i Kairo, i Al-Gizeh, i Saqqara, Farao Unas pyramid. Eller om ni åker till Chichen Itza och som har lärt i Mexiko. Eller om ni åker till Peru och går igenom pyramiderna i Chiclayo, Ica, Nazca. Det är stora pyramider, 48 meter hög. Eller om ni åker till Påsken. Symbolerna på väggarna visar en mycket märklig kombination av igenkännande av en utomjordisk bild som tar in ett solsystem som vi har här som referensform som kallas Plejaderna. Och den här sjustjärnan som vi kallar Plejaderna, den är så på jorden då, här nerifrån, så kan vi gå igenom hela Kairo. Vi kan börja norr om Heliopolis och vi kan gå ner ända till Saqqara och Memphis. Så ni kan få in alltså den här stora stjärnan som heter Centralsolen. Och här kan vi alltså få en bild, men ni kan få det i Japan, ni kan få det i Mexiko, ni kan få det i Peru. Över hela jorden har de här gudarna som har landat, som har byggt pyramider som inte människor kan bygga, lämnat en signatur som sitt tumavtryck, sitt visitkort. De har lämnat sin markör. Och det är för oss att vakna upp under 26 000 år, i varje år 1000 att komma ihåg det. De var medvetna om gudavärldens skola, vi är inte det. Vi reser oss i varje inkarnation till att nå fullt medvetande och sen kommer vi ihåg från liv till liv. De däremot var fullt medvetna när de kom hit, det är skillnaden. Och de lämnade hela hjulet.